Hej allihopa, välkomna till denna extra videon på lördagskvällen. Idag så blir det en video som jag inte på några månader nu, på typ 3 hela månader. Jag tänkte liksom säga, nu kan ni ställa era frågor nu igen i kommentarsfältet. Skriv alla era frågor i kommentarerna, så svarar jag på dem så fort som möjligt. Ni kan ställa om vilken fråga som helst, ställa om... Ja, ställ det ni vill. Det ni är mest intresserade av mig, vad ni vill veta. Vill ni veta mer om mig, så kan ni ställa en fråga om det. Vad har jag för färg på tandborsten till exempel? Ja, till exempel det. Ja. Och sen, vilken är din favoritlåt till exempel? Ja. Så kan jag svara så fort som möjligt om min favoritmat är det. Ja. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, sprinkla och dela, så missar ni aldrig nästa video. Nu får vi se om jag kommer göra fler videor när ni kan se frågor till mig. Ja. Hej då, ni är bäst.